Slutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 658 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Folkmord på den uiguriska folkgruppen i Xinjiang. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Adaktusson har frågat mig om jag och regeringen avser att på något sätt agera mot den kinesiska regimen med anledning av uppgifterna om pågående folkmord i Xinjiang-provinsen. Vidare har Lars Adaktusson frågat mig om jag är beredd att definiera övergreppen mot uigurerna som folkmord på det sätt som skett i USA, Kanada och Nederländerna. Slutligen har Lars Adaktusson frågat mig vilka slutsatser jag drar av det faktum att ett 50-tal experter i rapporten The Uyghur Genocide and Examination of China's Breaches of the 1948 Genocide Convention anser att den kinesiska regimen är skyldig till folkmord på uigurer. Som jag flera gånger tidigare har framhållit så ser regeringen mycket allvarligt på situationen för mänskliga rättigheter i Xinjiang. UDs senaste rapport om situationen för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i Kina från 2019 konstaterar att inskränkningar i individernas åtnjutande av mänskliga rättigheter är särskilt förekommande i Xinjiang. Givet den allvarliga situationen så införde EU den 22 mars sanktioner mot 4 individer och en enhet med anledningen av överträdelse av de mänskliga rättigheterna i Xinjiang. Det är viktigt att EU nu fortsätter att agera enigt. Att folkrätten inklusive de mänskliga rättigheterna upprätthålls berör hela det internationella samfundet. Därför har Sverige och EU vid flertalet tillfällen tagit upp situationen i Xinjiang i möten med kinesiska företrädare. Både Sverige och EU har vid ett flertal tillfällen uttryckt oro över situationen för de mänskliga rättigheterna i Xinjiang, senast vid FNs råd för mänskliga rättigheter i mars 2021. Det är av genomgående stor betydelse att det internationella samfundet får tillträde till Xinjiang för att på plats skaffa sig ett detaljerat underlag om utvecklingen. Sverige ställer sig därför bakom EUs begäran att FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter ska beviljas meningsfullt tillträde till Xinjiang av Kina. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, 2 veckor har gått. Två veckor har statsrådet och utrikesdepartementet haft på sig för att besvara min interpellation som innehåller 3 frågor. Ingen av frågorna besvaras i det vi just hörde. Det är milt uttryckt anmärkningsvärt. Dels därför att det handlar om djupt allvarliga övergrepp mot hundratusentals oskyldiga människor. Dels därför att det statsråd förväntas respektera riksdagsledamöternas rätt att interpellera och få relevanta svar. Fru talman, det som sker i Xinjiang-provinsen i nordvästra Kina är omfattande människorättsbrott mot den uiguriska befolkningen. Det handlar om systematiska och riktade illdåd som diktaturregimen i Peking bär det fulla ansvaret för. Kristdemokraterna väjer inte för att tydligt uttala detta och definiera det som pågår som folkmord. På hösten 2014 så hade jag förmånen att få träffa den uiguriska människorättsaktivisten Rebeya Kadeer. Hennes kamp för uigurernas rättigheter har till stor del skett i det tysta. Allt för få internationella medier och politiska företrädare har lyssnat till vad hon har att säga. Ändå var det en hoppfull Rebeya Kadeer som jag mötte. För hennes budskap var att folkmord går inte att dölja. En dag kommer världen att se. Hon hade rätt. Över tid har insikten ökat. Under såväl den tidigare som den nuvarande administrationen i Vita huset har USA klassat förbrytelserna mot uigurerna som folkmord. Samma beslut har fattats av Kanada,
av Nederländerna. Så sent som förra veckan tog parlamentet i Storbritannien beslutet att definiera den kinesiska regimens övergrepp som folkmord. Fru talman, den hittills mest omfattande kartläggningen av det som sker i Xinjiang publicerades alldeles nyligen i början av mars. Bakom rapporten står amerikanska New Lines Institute for Strategy and Policy tillsammans med kanadensiska Raoul Wallenberg Center for Human Rights. Ett 50-tal internationella forskare, Kina-experter medverkar med analyser av personliga vittnesmål och andra uppgifter som har framkommit. I rapporten så refereras till FN:s folkmordskonvention från 1948 som anger 5 kriterier för definitionen av folkmord. Enligt de 50 forskarna uppfyller övergreppen mot uigurerna samtliga dessa kriterier. Mot bakgrund av detta så vill jag då upprepa den fråga jag ställde i min interpellation. Anser utrikesministern att uigurerna är utsatta för folkmord? Tack, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, huruvida övergrepp eller kränkningar ska bestämmas som folkmord innehåller både folkrättsliga, konstitutionella, straffrättsliga och politiska aspekter. En annan viktig aspekt, men inte avgörande, vid en sån bedömning är om till exempel en nationell eller internationell domstol eller tribunal har prövat frågan. Även om rapporter som publiceras om situationen för de mänskliga rättigheterna i Xinjiang utgör grund för en stark oro och kraftig kritik, så är det ett faktum att Kina ännu inte har möjliggjort en oberoende internationell granskning i Xinjiang. Det är därför av stor betydelse att det internationella samfundet får meningsfullt tillträde till Xinjiang för att på plats bilda sig en uppfattning om situationen. Sverige och EU kommer fortsätta att uppmana Kina att ge det internationella samfundet, företrädesvis FN:s högkommissarie för de mänskliga rättigheterna, meningsfullt tillträde till regionen. Det är också av stor vikt att journalister och mediearbetare ges möjlighet att rapportera löpande om situationen. Det är beklagligt att utrymmet är så starkt begränsat för journalister och mediearbetare och andra som rapporterar om förhållanden i Kina. Yttrandefriheten och mediearbetares säkerhet är en fråga för regeringen som vi följer noga, också när det gäller Kina, vilket bland annat avspeglats i UD:s rapporter om situationen för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i Kina. Det är viktigt att understryka att frågan om hur de här övergreppen ska betecknas inte påverkar regeringens arbete med frågor om mänskliga rättigheter. Att Sverige fortsätter att agera tydligt och oförtröttligt i de fora som står till buds för att kränkningarna av de mänskliga rättigheterna ska upphöra. Bland annat verkar regeringen för att situationen ska uppmärksammas internationellt. Sverige har vid ett flertal tillfällen tagit upp situationen i Xinjiang i internationella sammanhang och i möten med kinesiska företrädare. Även EU har tagit upp frågan i direkta samtal med kinesiska företrädare, bland annat i samband med de 2 toppmötena mellan EU och Kina i juni och september 2020. Både Sverige och EU har vid flertalet tillfällen uttryckt oro över situationen för mänskliga rättigheter i Xinjiang i FN. Senast vid FN:s råd för mänskliga rättigheter som möttes i mars 2021. I ett möte med FN:s generalförsamlings 3:e utskott i oktober förra året så anslöt sig Sverige till ett gemensamt anförande som riktade stark kritik mot Kinas agerande i Xinjiang. Dessutom antog ett enhälligt EU nyligen sanktioner mot 4 individer och en enhet ansvariga för grova kränkningar av de mänskliga rättigheterna i Xinjiang. Ett antal europeiska länder utanför EU ställde sig därutöver bakom det EU-gemensamma beslutet. EU har en viktig roll. Regeringen verkar för ett fortsatt tydligt EU-gemensamt agerande. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, även ett icke-svar kan vara talande.
att Sveriges utrikesminister inte förmår uttala att det är ett folkmord som pågår framför våra ögon visar vad detta handlar om. En utrikespolitik utan värderingar. Att å ena sidan tala om att regeringen ser mycket allvarligt på situationen för mänskliga rättigheter. Å andra sidan vägrar kalla detta för vad det är. Det går inte ihop. Det är inte trovärdigt. Fru talman, regeringen återkommer till att folkmord är ett begrepp som ska definieras av jurister och domstolar, inte av parlament och regeringar. Det är i grunden helt fel. Runt om i världen så har folkmordsfrågan hanterats politiskt sedan lång tid tillbaka. Och orsaken till det är enkel. Ord betyder något. Ord gör skillnad. Den amerikanske professorn Gregory Stanton, medförfattare till Romstadgan och grundare av Genocide Watch, har vidimerat detta i sin forskning. Stanton visar att det är först när folkmordsbegreppet används som skedde i Srebrenica i Bosnien, i Rwanda, som omvärldens passivitet i de fallen ersattes av politisk handling. Samma forskning visar att internationella insatser oftast uteblir så länge omskrivningar för folkmord används. Det är välkommet med fördömanden. Det är välkommet med de EU-sanktioner som utrikesministern nämner mot den kinesiska kommunistregimen för den vedervärdiga behandlingen av uigurerna. Men det räcker inte. Fru talman, i det brittiska underhusets debatt förra veckan om uigurernas situation i Xinjiang så förklarade parlamentsledamoten Stephen Kinnock varför han och hans parti ställer sig bakom ett folkmordserkännande. Han sa att folkmord kan aldrig mötas med likgiltighet eller passivitet. Stephen Kinnock är minister i Labourpartiets skuggregering. Hans partikamrat, parlamentsledamoten och juristen Yasmin Qureshi, förklarar att parlamentets folkmordsbeslut är en vändpunkt. Ingen kan längre förneka omfattningen av de övergrepp som äger rum i Xinjiang-provinsen, sa hon. Så varför ser inte Ann Linde det som hennes socialdemokratiska partivänner i brittiska Labour ser? Tack, då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Det här handlar ju verkligen inte om vad man ser eller inte ser, utan det här handlar om att det är en väldigt allvarlig situation för mänskliga rättigheter i Xinjiang. Vi agerar mot det på flera håll, men i vanlig ordning så väljer Lars Adaktusson att bara koncentrera sig på ett begrepp och inte agera mot det som faktiskt händer i Xinjiang, som är helt oacceptabelt. Det har visats i UDs senaste rapporter om mänskliga rättigheter, och vi har också med oro noterat de uttalanden som ett antal FNs specialrapportörer och experter har gjort om situationen i Xinjiang, både i juni 2020 och i mars 2021, om den mycket allvarliga situationen när det gäller mänskliga rättigheter i Xinjiang. De här specialrapportörernas oberoende granskningar, det är en viktig del av det arbete som bedrivs för att granska situationen. Vidare så har regeringen också mottagit uppgifter från människorättsorganisationer om tvångssteriliseringar, om godtyckliga frihetsberövanden, om otillbörliga inskränkningar av rätten till yttrandefrihet eller religions- eller övertygelsefrihet i Xinjiang. Det är med andra ord väldigt tydligt att situationen är mycket allvarlig. Regeringen är och kommer fortsätta vara konsekvent och tydligt när det gäller att ta upp frågan om den allvarliga situationen för mänskliga rättigheter i Kina och med kinesiska myndighetsföretagare, inklusive med Kinas ambassadör i Sverige.
För att kunna påverka den här utvecklingen så driver Sverige ett långsiktigt och brett arbete för att värna om de mänskliga rättigheterna i alla områden av våra relationer med Kina. Vi stödjer arbetet för de mänskliga rättigheterna som bedrivs inom ramen för EUs relation med Kina, och det är genom EU som Sverige får bäst genomslag. Arbetet med att stärka de mänskliga rättigheterna inom EUs olika policyområden berör naturligtvis inte bara situationen i Kina. Ett exempel är arbetet som pågår för att stärka de mänskliga rättigheterna med gemensamma EU-regler för mänskliga rättigheter i näringslivet. Sverige har en väldigt viktig roll i arbetet för att uppnå mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i många länder, inte minst i Kina. Det här är bara en av många aspekter på arbetet som har bäring på de mänskliga rättigheterna och hur vi arbetar för de mänskliga rättigheterna i Xinjiang. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, det är väl tveksamt om Ann Lindes partikamrater i partivänner i brittiska Labour skulle uppskatta det som utrikesministern just nu redovisade. Eller för den delen den nya Biden-administrationens företrädare i USA. Genom oviljan att se och erkänna det som är folkrättens värsta och mest avskyvärda brott så mäler den svenska regeringen ut sig. Och det är inte första gången. Samma beräknande realpolitik som vi nu ser ligger bakom vägran att erkänna Seyfo, det armeniska folkmordet 1915 och Islamiska statens folkmord på kristna 2014. Det förstnämnda kallar utrikesministern för ett massövergrepp. Det senare talar hon inte om överhuvudtaget. Fru talman, detta är, hur man än vänder och vrider på det, att kompromissa med grundläggande värderingar om människovärde och humanitet. Men det är också att svika de svagaste och mest utsatta, nämligen offren för folkmord och deras familjer. Alla de tusentals människor runt om i världen som har rätt till upprättelse, rätt till omvärldens fulla och odelade stöd. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är genomgående av stor betydelse att det internationella samfundet får tillträde till Xinjiang för att på plats skaffa sig ett detaljerat underlag om utvecklingen. Sverige ställer sig därför bakom EUs begäran att FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter ska beviljas meningsfullt tillträde till Xinjiang i Kina. Sverige och EUs ansträngningar för att uppmärksamma frågan i olika internationella sammanhang fortsätter tillsammans med tydliga budskap till det kinesiska ledarskapet. Att EU den 22 mars enades om att införa sanktioner med anledning av överträdelse av de mänskliga rättigheterna i Xinjiang visar på det allvar som EU och flera andra länder ser på utvecklingen i Xinjiang. Kinas starka reaktion på EUs beslut om sanktioner tyder på att EUs beslut var en kraftfull signal till det kinesiska ledarskapet. Sverige kommer att fortsätta vara en tydlig röst för de mänskliga rättigheterna i internationella sammanhang, liksom i möten med kinesiska företrädare. Tack, fru talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 658 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, folkmord på den uiguriska folkgruppen i Xinjiang.